Tjena Charlie. Höll lite nollan igår. Hur känns det? Ja, det känns fantastiskt bra. Det var alltså jättekul att få lira igen och lira en sån här match där jag kände att alla krigar för varandra och gör en fantastisk laginsats. Kul. Nu har inte du stått lika mycket som Jonas. Hur gör man sig spelklar som målvakt? Jag har faktiskt varit utlånad till Köping och hållit igång med matcher där. Sen så handlar det om att ha bra kvalitet på träningarna och personligen tycker jag väl att det är viktigt att förbereda sig precis som att jag skulle spela. För att då blir det extra fokuserat på träningarna och då är det också förberedd till match. Du har en gitarr bredvid dig. Vad är historien bakom den? Ja, det var väl efter Leksandsmatchen så var det någon som hade lånat den här av Janne och då fick han tillbaka den och så blev det vinst i Leksand och då fick den som blev matchens lirare den matchen, vilket jag tror var Jonas, den här gitarren. Och sen så matchen eftersom, eller nästa match om det blev vinst så skickades den vidare till den som blev matchens lirare den matchen. Så att den har levt kvar sen den matchen och jag tycker det är en kul grej. Skön tradition. Vem står på lördag? Ja, det får du fråga Niklas. Okay. Tack så mycket.